Välkommen till introduktionen i Scratch. Den här gången så tänkte jag att vi kunde kolla på hur man kan lägga till liv och poäng i sitt Scratch-projekt. Och det är någonting man gör genom vad man i datorer och i program kallar för variabler. Så nu ska vi ta och kolla på det. Variabler hittar man under den här kategorin som heter data i skriptandet. Och där kan vi skapa en ny variabel. Och jag kommer döpa den till poäng. Sådär. Och då ser vi att det dyker upp en liten grafisk representation av poäng här uppe i vänster hörn. Och vi kan byta hur vi vill att den ska se ut genom att dubbelklicka på den. Men vi kan också välja att den inte ska synas överhuvudtaget genom att trycka på den här kryssrutan bredvid poäng här nere. Så nu tänkte jag att vi skulle kunna ta och kolla på om vi kan göra någonting med poäng. Till exempel ta reda på när man har vunnit ett spel eller ej. Och jag tänker att när man har samlat 10 poäng så skulle det kunna vara så att man vinner. Och det då visas genom att katten jamar. Så det första jag vill göra är att ta ut den här ändra poäng med 1. Och när jag trycker på den ser vi att det ökas 1 i poänget varje gång man trycker på den. Och det här skulle man även kunna ändra till någonting annat, till exempel 2 eller ett negativt tal. Och nu vill jag ju att jag ska hålla koll på när man har vunnit. Och då kommer jag även vilja ha den här poängrutan som innehåller värdet i poäng. Och jag kommer vilja jämföra det mot ett annat värde, så då går jag över till operatorer. Och där plockar jag ut en större n-block. Och sen så lägger jag in poäng i det vänstra hålet där. Och då vill jag veta när poäng är större än 10 till exempel. Och då vill jag att något ska hända när poäng är större än 10. Och då går jag över till kontroll här och drar ut ett om-då-block. Och då ser vi att det är ett litet diamantformat hål här som precis passar för den här poäng större än 10. Och nu kommer jag ju vilja att katten jamar då. Så då går jag över till ljud och väljer en sån här spela upp ljudet miau och lägger in den inuti om-då-blocket. Nu vill jag att den här kollen på om poäng är större än 10 ska ske hela tiden. Så då behöver jag även gå över till kontroll och dra ut ett för alltid-block och lägga runt omkring där. Och slutligen så vill jag att det här ska sätta igång när jag trycker på den gröna flaggan. Så då går jag upp till händelser och drar ut ett när den gröna flaggan trycks på och knäpper ihop med för alltid. Så nu när jag startar det här Scratch-projektet så händer ingenting. Men i och med att jag ökar poängen här så kommer det så småningom att gå över 10. Så då är vi på 7, 8, 9, 10 och 11. Och där sätter katten igång. Så kan man leka med variabler och ljud och poäng. Scratch!